Hallå, hallå. Idag är den 23 maj. Och det är viss trummares födelsedag. Så jag är inte igen, så jag har tappat rösten. Skyllde på er förra veckan. Nej, ska jag inte göra. Skitsamma. Ja, vad har jag gjort idag? Jag har tänkt på det väldigt mycket. Såklart. Ätit tårta. Haft lite party. Nu så ska du få hänga med mig. Så kan vi skåla lite. Då ser du min nu ska skåla in dig. Om jag hittar den där. Så. Så. Nu kan vi gå tillbaka till datorn igen. Så. Nu så skålar vi in. Svårt att öppna med bara en hand. Så! Au! Skitsamma, jag ska med mig skitsamma, det gör inget. Så, nu kan vi skåla. Skål, grabbar! Hoppas att du har haft en jättebra bra dag. Och hoppas ni hade roligt igår. Det var kul party för dig igår också med grabbarna och så. Så nu hoppas jag att det är bra. Och ja, kolla in vad jag och Emily gjorde. Jag har en kompis. Vi hade lite roligt. Det var hon, så skyll inte på mig. Man är inte på den här konserten. Ja, nej, men som sagt, ha det jättebra. Och tack för allt du ger oss. Och vi syns väldigt fort. Jag har några planer på, ja, jag ska inte säga för mycket, men ja, vi syns i alla fall. Vi lär synas innan Pyrs kurs i alla fall, så mycket jag säger. Men vi får se när. Och ja, tack för förra helgen också. Och fortsätt nu inte och festa för mycket, för nu ska jag skåla in dig. Skål!